bara kör krocka hand och ramlar rakt ut. Så att de kör och sånt. Vad kallades den här vagnen nu igen? Det här, jag vet inte vad den här heter. Vad heter, om man får fråga. Vad heter denna vagn? A2. Finns det ingen sittplats där? Nej. Jo då. Det är fullt här tyvärr. Visst är det bra? Ja, tack. Vill du ha en sittplats? Vill du ha en sittplats? Vi ska se om du kanske kan ta en bredvid. Ja, det är bra här.
Tack. Tack. Så. Tack för hjälpen. Linjen och så några andra precis på väg i Sverige. Det här av alla ställen. Ja, jag fick väl med mig. Ja.
inte klämma fingrar här, för den här dörren kan gå igen som en giljotin. Jag kan ställa upp den helt istället. Så. Och klart fick du den? Nej, jag fick ju någon om man ibland har släpet så ibland. Ja, det vet jag inte. Det är Naruka! Thank you.
spåret, precis.